Yeah, mina damer och herrar, dagen är kommen. Vi sitter här nu i 740 på väg till Göteborg. Och det är sånt jäkla leende på läpparna. För idag ska jag äntligen hämta min nya bil. Det är en Audi, det är en RS6. Och alltså jag är så fruktansvärt taggad på den här bilen. Det är helt otroligt. Vi byggde den här tillsammans med varandra på en livestream i mars ungefär. Ni fick vara med och välja vad jag skulle ha på bilen och inte ha. Det har bara kliat i fingrarna i flera månader nu. Och jag är så fruktansvärt taggad på det. Och som sagt, dagen är kommen. Jag gick upp i 06 i morse. Och nu är vi på väg och roadtrippar hela vägen till Göteborg. För att hämta upp bilen. Om ungefär en timme är vi framme. Då är det dags. Och jag vill bara säga att den här dagen, eller den här veckan rättare sagt, kommer bli väldigt spektakulär. Det är inte bara att hämta bilen och sen är det klart. Jag ska göra massa grejer med bilen också. Och ni kommer att fänga med på allting i den här videon. Så det ska bli så jäkla maxat. Och det här har inte jag sagt till folk vad jag ska göra med bilen. Men det är, jag vill att ni stannar kvar där nere nu. Titta på videon. Njut av den. Jag är alltså så fruktansvärt glad att jag kan göra det här, har möjligheter till det här, och det är det ska tacka er till, och det är, ja, det är obeskrivligt verkligen. Så ni får jättegärna prenumerera på kanalen om ni inte redan gör det, och like den här videon och även kommentera något kul om ni vill det. Det är helt frivilligt, vet jag. Jag vill inte tvinga på någon här liksom, som vanligt, men det kan det. Nu drar vi till Göteborg och hämtar nya bilen. Jag är så jävla taggad. Vi ses där. En minut kvar på GPSen. Alltså det är som ett barn på julafton. Jag kunde inte sova innan. Alltså jag kunde inte sova. Då var vi här. Mina damer och mina herrar. Göteborg! Alltså det är så kul. Det är bara Audis här. Vad jag kan se. Och så kommer jag i en röd 740 från 89. Vi ska möta upp en annan legendar också. Så det blir kul. Back in time, bro. Tjena, tjena. Läget? Det är bra, själv. Det är bra. Härligt. Ja. Här är vi. Dagen är kommen. Jag kör dit i en Volvo 740. Från 89. Samma sak, eller? Ja, samma sak. Är det någon annan som får äran att köra hem det nya då, eller hur går det till? Ja, men det, vi byter av lite, tror jag. Ja. Men jag ville verkligen ha den här skillnaden. Kan vi köra lite papper först, eller ska vi gå igenom bilen först? Vi kör lite papper först. Kör lite papper? Ja. Två nycklar. Och sen har du redan värmekontrollen. Precis. Vi vill ha mer användbart sen till vintern. Ja, men det tror jag nog. Då vill vi kolla bilen. Ja. Ja, skinket. Det här är ju en magisk känsla, för jag har ju aldrig någonsin liksom spesat en bil liksom på en hemsida och beställt och sen väntat. Alltså jag har ju köpt, min A7 var, nej, min allra första bil, A4, den var helt ny. Men den stod redan och sen var det Mullerbil. Men jag har inte spesat den, så det var inte samma känsla. Men det här är liksom, det är en helt annan känsla om man har gått och väntat på det så länge. Nej, ska vi kika på honom eller? Är vi då, Finke? Ja. Är vi redo? Ja, vi är redo. Då kör vi. Aj! Nej, men titta på den. Det är kingen. That's right. Nej, den är så jävla god. Och med fälgen. Alltså, det gör som skillnad. Det är helt annan bil med fälgarna. Ja. Nej, nu snackar vi. Du tog kolfiber. Jag tog kolfiber. Ja. Jag gjorde det. Jag sa fel. Ja, men du tvekade på den när vi spesade. Det kanske jag gjorde. Vilken bil. Alltså vilken bil. Det svarta och det röda. Ja, det är så jävla fett. Jag har gått och väntat på den här dagen. Det känns som att jag bara fan, den dagen kommer aldrig komma. Det kommer aldrig bli av det här. Men nu står vi här. Nej, hörni, jävlar. Det här är magiskt. Här har vi fälgarna. Det var inte lätt, men de är här. Det här är då performancefälgarna. Alltså jag vill ju säga att de är guldiga, men när jag kollar på dem så är de inte super. Vad skulle du säga att det är, vad är färgen? Vad heter den? Det heter guld. Den gör, exakt, den gör ju det. Men den är inte liksom, jag snackar med polaren om dagen. Jag bara, men jag ska ha guldiga performance. Han bara, guldiga. Jag bara, men det är inte liksom guld. Ja, de är guld. Lite mattare. Ja, men precis. Vad säger du om de här? Nej, så fan. Ja, riktigt snygga alltså. Ja. Jag ska ju flera om den här bilen. Det ska lämna in det på flera idag. Men alltså, fan vad snygg Nordic är.
Det är helt sjukt att det är en standardfärg. För det har inte varit jättelänge, eller hur? Nej. Nej, nu hoppar vi in här. Man vill ju inte... Oh! Kolla här, det här liksom. Uff. Och det här. Ja, det här. Ja. Den är... Nej. Nej, men nu känner man sig hemma. Annat här också. Nu. Är det skön? Ja, det är lite... Det är exakt. Det är kolfiber här. Kolla här. Hjärtligt välkommen, Samuel. Jag jäklar vad god. Oj, oh, jäklar. Min RS7 jag hade förut, som jag sålde i höstas, den var ju 1,5 år gammal. Någon hade ju haft den innan och kört typ 2200 mil. Den här är helt ny, 0 mil. Det här känns helt otroligt. Och någonting jag känner skillnad på direkt, det är ratten och Alcantaran. För den kändes så använd, RS7, men det här är helt otroligt. Det som är nytt med här också, det här är ju en performance. Så då kan man ju ha utökat läder här, vilket jag har valt till. Eller utökad stitching menar jag. Så också lite skillnad. Jag hade ju samma röda och svarta i mina RS7, men här är utökat så det är ännu mer rött så att säga. Jag tycker det är riktigt snyggt. Jag var lite rädd, för när jag la till det på hemsidan, då såg det nästan som att det var för mycket. Men sen började jag kolla lite YouTube-videos, kolla lite bilder, jag bara nej, det är riktigt snyggt alltså. Det är snyggt detalj. Ja, nej verkligen. Så jag tycker inte det har varit för mycket. Tjena Simon! Hej! Välkommen hit! Grattis! Tack så mycket! Kul. Tjena! Simon! Andreas! Hallå! Tjena! Tjena! Vad säger du? Åh, du valde rätt färg också! Ja, jag vet att den här färgen är väldigt kontroversiell, men... jag älskar den. Du fick fälgarna? Ja! Vad fan är det där? Nu vill inte jag skälla showen. Nej, det är fan... Nej, det borde jag inte! Fan, vad fett! Okej, hörni. Nu ska vi starta bilen för första gången här. First start ever. Du trycker jag på den här knappen, är med här eller? Den stora röda. Den stora röda knappen. Ja men nu är det trevligt. Så måste man vänta en liten stund. Sen kommer den komma in i ett läge där den låter lite godare. Det kommer snart. Det här är så nice också när man hoppar in här. Nej, när man stänger av bilen menar jag, då dras baken, liksom, stolen bakåt så att det ska komma ut lättare. Den gör allt åt dig liksom. Nej, det är otroligt. Andreas, vad är skillnaden på en performance och inte en performance? Först och främst har du att det är 630 häst istället för 600 som har det RS7 innan. Chassit är annorlunda så det är mycket styvare. Även växellådan är optimerad för mer kraft också. Så på så sätt så är det en helt annan körglädje än vad det var med den gamla. Så är det. Har det varit en performance-modell på alla generationers RS-bilar eller? Jag vet inte om det varit på alla, men senaste två generationer i alla fall. Ja. Så har det varit en performance-modell som har kommit ut på RS6. Ja, jag har ju kört performance en gång, en RS6, men jag fick köra typ 5 minuter så här, på 30-50 vägar. Så jag fick aldrig liksom trycka på rejält. Så inte för att jag kommer kanske göra det idag heller, för bilen ska gärna köras in 100-150 mil. 100 mil. 100 mil? Ja. Fan, är det under 4500 varv? Ja. Men det går fort. Jo, men det är typ inte ens värt för mig att lägga i RS-modet då. Inte för ja, ljudet så fan. Jo, exakt. Men den varvar ju så högt. Ja, så har du lugnt för att köpa ut den bara. Ja, men det får jag göra. Det får jag göra. Ja, men det är väl det. Fan vad fett alltså. Så jäkla nice. Alltså, tycker du att jag utrustat, alltså valde bra filar? Absolut. Jag tyckte du gjorde ett bra jobb. Ja. Du gjorde det, absolut. Den är inte snål. Nej, här har vi ju det mesta. Ja, ja eller hur? Det som går att lägga på mer är ju så här halv onödiga tycker jag. Ja, jag känner lite samma sak också. Många roliga mil framöver. Ja, ja. Absolut. Absolut. Det gäller bara hastigheten. Vad... Tar du 740? Riktigt jävla fet alltså. Alltså. Det kändes så bra. Det känns så bra. Ser ni på den här skapelsen? Den här får inte köra in i min bil nu. Fan vad fin den är alltså. Fan fin är det. Men. Det här är inte allt. Bilen är fan inte klar. Vi ska göra massa roliga grejer med bilen. Det hade liksom bara kunnat hämta den här. Sen åker vi hem och är glada. Men nej, vi kan bli lite gladare. Ni kommer märka. Men den här ska man inte snacka ner. För den här är jävligt fin. Jag fick beröm förut. Ja, ja. Stort tack Andreas. Tack själv, jag som ska tacka. Ja, det här blir kul alltså. Det här blir riktigt jäkla kul. Wow, det kör vi. Let's go. Hur fan stänger jag av det? Ja, vi tar det sen.
kör ut ur rondellen via den första. Kör ut ur rondellen. Kör ut ur rondellen via den. Lägg av. Alltså den här bilen, jag fucking älskar den. Nej, alltså jag älskar den. Yes! Den är så skön, den är så god. Alltså för att förklara hur en RS6a känns, ska jag fixa till bakspegel lite, så är det att den är, det känns som att man är som en magnet i vägen, alltså verkligen. Och med fyrstiften och alltihopa, och det känns så jävla bra. Nu har inte ens gasat på nu, jag kommer knappt gasa på någonting för att jag tar det väldigt lugnt här nu. Men allting och allt känns så otroligt robust, om ni förstår vad jag menar med det. Nu har jag haft XC90 i ett år och jag har kommit fram till att jag tror, alltså så här, SUV är ingenting för mig. Jag gillar att sitta långt ner, man blir fartblind av att sitta högt upp, och det känns som att man mer kör en bil på riktigt när man sitter lite lägre ner. Så jag tycker den är riktigt jävla trevlig alltså. Vi stannade precis på en Cirkel K, köpte lite NoCo. Obligatoriskt ändå, känner jag. Alltså nu har jag RS-mode ändå, jag hoppas jag ska ta lite piano. Bam! Vad var det saknade här? Vi ska ta det lugnt, vi ska ta det lugnt. Just nu är vi på väg till Vänersborg för att bilen ska foleras. Jag kommer köra bilen idag i, vad blir det? Vi är framme 16.04, så typ en timme och 10 minuter till för att köra den här bilen. Idag är det måndag, bilen ska in på folering och sen får jag hämta ut den igen på torsdag. Man kan köra ett foleringsskydd som är genomskinligt, så man har kvar liksom, färgen som är på nu, men jag kommer inte göra det. Jag la upp en TikTok och sa till er att ni får bestämma vilken färg jag ska folera bilen i. Tack som fan. Det gick jättebra. Hur känns bilen då? Otrolig alltså. Mm. Helt otroligt. De här killarna, ja. De tävlar i SM med burgaren, för jag har hört att du gillar burgare. Ja, jag älskar burgare. Så de kommer stå för maten ikväll. Nej, fan vad trevligt. Och så står vi för underhållningen. Men vi gör så här. Vänd om din bil. Ja. Och så ska vi ställa den längst in i lokalen. Jag kommer guida dig. Mm-hmm. Och så när jag säger stopp, det parkerar du. Okej. Okay. Okej. All right. Vart är vi någonstans? Vi är i Vänersborg på XTTK. Ja. Så de som inte känner till det, vi är specialister på foliering. Så vi gör allt annat, tryck och allt sånt där, men det vi är specialister på, det är wrap. Så wrap, solfyll och PPF. Ja, så det, jag la upp en fråga på Instagram och bara, tja, jag ska hämta min bil i Göteborg. Tipsa mig om den bästa foleringsfirman i Göteborg. Och då majoriteten skrev er. Så ni verkar kunna er grejer. Vi kan våra stickers. Ja, ja. Nej, men ja, fan okay. Vad grymt. Jag la upp en TikTok och sa, för vad var det, en och en halv månad sedan, och sa att jag ska följa om bilen och folk får rösta vilken färg. Och den med mest likes, den kommentaren, den färgen ska vi köra. Mörkgrön vann ju. Mm. Vilket gör det. Ja. All right. Tell me. Vad har vi här? Så det var ju gul du skulle ha, eller? Exakt. Eric Neal. Snitt upp lådan. Jag har faktiskt inte heller riktigt tittat på den. Bara kolla så det är rätt folie, så inte du vet. Ja. Nu öppnar den så blir det här. Jäkla snygg den är. Här har vi den. British Racing Green. Och jag älskar att den är solid också. Mm. Och inte har den här pärleffekten. Ja, exakt. Så du skickar med den här, det är Pearl, men den är ju solid som du ser. Ja. Det är TJ Hunt. Har du sett hans... Han har gjort en Lambo och en Ferrari i den här färgen och alla blir supersnygga. Jag har inte sett det, men jag har sökt runt på andra bilar som har den. Alltså jag tycker det är så jäkla snyggt. Och jag tror det kommer bli jävligt fint också med fälgarna, med de guldiga. Det kommer... Det är bland svarta detaljer mot det här, det kommer bli så. Ja. Men du har aldrig haft något wrappat tidigare. Aldrig. Basically det är det, så tänk ett, du vet, klistermärke på snusdosan. Ja. Alltså väldigt stort och väldigt dyrt. Mm-hmm. Så här, precis som du tänker att klistermärke skulle vara. Ja. Så här har du baksidan, mm-hmm. Den är klibbig. Ja. Och framsidan, det som är utåt. Så vårt jobb är att när du tittar på bilen så här, så ska det inte finnas någon nardogrå kvar, utan den kommer vara British Racing. Ja. Så det enda som kommer att avslöja det är om du öppnar huven eller kanske öppnar dörren. Så här, det kommer att avslöja att det finns en grundfärg. Foliering så här, det är många som tar fel på foliering. De tänker att ja, men foliering är för, istället för lack.
Bra. Utan foliering så är det, ja, men komplement som att tillfället byter du färg på bilen. Mm. För att om jag hade velat ha den här grön, det är ju galenskap att börja slipa ner den här splitten i nardogråa lacken. Eller? Så när vi wrappar den så får du den färgen du vill ha. Och när du är färdig med bilen och du går vidare till nästa, så antingen så säljer du den som den är, eller så rycker du av det. Och då kommer du inte ha några tvättrepor på lacken. Du kommer inte ha repor bakom handtag, inlastningen. Mm. Så lacken nu kommer vara superfräsch. Så den kommer vara mer eller mindre som nu. Så länge du inte kör på någonting eller får så här stora stenskott. Exakt. Jag ser det här lite som ett skydd också. Det är ju svinbra. Ja. Men hur är det känsligare när man tvättar bilen när man har såna här på? Du ska behandla den ungefär som lack. Det enda du inte kan göra är en polera. Så får du tvättrepor så kan du inte riktigt polera upp det. Det går glanspoleren och få liksom finishen. Men vad jag har sett av hur du håller dina bilar så kommer det vara ett dammtäcke på den. Så det är lugnt. Nej, men det, du tvättar den som vanligt. Avfettning, högtryckstvätt. Ja. Alltså maskin, du vet, det är inte om du tvättar bilen maskin. Nej. Nej, men då, så då är det ingen bekymmer. Nej. Men maskinen så här, det går, det är inga problem. Men det är ingenting som garanterar att inte någon... Fan, så när du vet, borsten tacker kommer in någonstans under huven och trycker upp någonting. Ja, drupp, nej, precis. Men annars är det precis som vanligt. Nej, fan vad grymt. Det här kommer bli så jävla bra så. Rappar vi i början här? Ja. Aj, aj, aj. Ja. Väldigt trevligt. Det är rätt nice. Ja, ja visst. Vad säger matexperterna då? Jag ska inte ljuga, jag är jävligt hungrig. För det ser jävligt gott ut. Det är ju lite fördel i alla fall. Nu är det mat här. Jag vet inte om jag vill filma lite och så kanske först. Ja, men vad har vi på hamburgaren här då? Det är en dubbelköttpuck med ost. Sen är det en chili crisp mayo med gochujang dressing i. Och picklad gul lök. Enkelt, simpelt. Perfekt. Det låter inte helt fel. Jag har sagt att jag älskar de här simpla burgarna. Vi provar. Inte bara wrappingar, det är käk också. Kan börja. Mm. Good morning. Det var bra. Se en ärlig tugga. Inte jättemycket på, men det är simpelt. Ja, men det är... Nej, det är det. Ja. Det var nice. Okay, då. Det behöver jag. Tugga av. Då lämnar vi för idag. Ja. Så ses vi, idag är måndag, jag kommer förbi hit på onsdag och ska, du ska visa lite hur man gör. Ska bli en rappare. Jag ska bli en rappare. Okej. Okay. Och sen så torsdag, då... Då är det reveal. Då är det reveal. Yes, this is a great day to be alive. Det är dagen efter idag, idag är tisdag. Och nu ska vi åka hämta ett par spacers till bilen. 12 mm spacers. Många kanske inte vet vad det är. Nu blåser det mycket också, jag hoppas man har med här. Så här ser däcken ut nu. Det är inte till den här bilen jag ska köpa spacers. Men spacers är som en liten en platta man sätter bakom däcket här. Så att däcket flyttas ut lite grann. Jag funderade på 10 mm, 12 eller 14 mm. Men det är 12 mm jag kommer köra. Det körde på RS-skolan, det blev jävligt bra. Så jag har varit på jakt efter de här spacerserna nu senaste veckan. Och nu har jag kommit i kontakt med en sköning dude. Som jobbar 5 minuter från Audi Göteborg. Och jag snackade med igår. Så vi ska förbi han nu. Och ska jag köpa de spacerserna. Det blir jävligt nice att vi har det. Så vi tar färsen dit och hämtar upp dem. Jag vet inte ens vad stället heter. För jag känner en kille som har en bilfirma som ligger i Motala. Och det var han som kopplade upp mig med den här killen. Så jag ringde han, svinschysst. Och bara, men kom förbi mellan 11 och 12 imorgon. Ja, men nu har vi snackat lite med honom. Vi klev in på lagret och hämtade lite space. Jävligt god.
god gubbe. 12 i silver, vad tror du om det? Vad var 12? Vi hade inga 10 i silver. Vi hade svarta 10, men 12 har vi i silver. Alltså vi kör 12. Det borde gå. Det var exakt det här märket jag körde på mina på RSK. Hur länge har du på med det? Ja, vi började starta 79, så vi har hållit på några år. Ja, jäklar. Alltså en fråga. Där jag bor, i ett lägenhetshus, så har vi garage på 2 våningar i huset. Och det är blippin och det är kameravakning, polisstationen några 100 meter ifrån. Men det är inbrott i garaget var och varannan dag de snor däck. Vad är det bästa sättet jag kan göra för att undvika det? Det är ju så här. Du kan sätta lås på fälgarna, men de kan skälla dem ändå. Jag vet, jag hade en kund som sa att lås hjälper ju ingenting. De vill de ha dem så sa de. Det tar bara lite längre tid för dem. Alltså. Ja, jag brukar säga så här, okej, låser du din bil när du lämnar den? Ja, det är klart att göra. Men varför gör du det? De kan ju ta bilen ändå, de kan ju bara koda av den. Jo, men jag måste ju låsa bilen. Ja, men det är precis samma sak med fälgarna. Det är klart att du ska låsa dina fälgar. Sen kan de alltid skälla dem ändå. Nu har du ju en sån speciell bil. Så att det är klart att vill de komma åt, din bil vet jag att Audi har gjort, förr så stal de ju och kapade ju massvis med RS6, men nu har jag förstått av Audi, så kan Audi i Tyskland, om de skäls, kan de gå in i en dator. Alltså, exakt, C8-erna, jag vet, för de, vet du vem Jon Olsson är? Ja, jag måste. Ja, han var den första i Sverige tror jag, bland dem, som fick en C8. Han var ju snodd första kvällen. Jag tror de kunde åka 5 minuter, sen stängde de av bilen. För de är, och det är GPS i ramarna och allt på det, så jag, vad jag har fått höra också så är det typ inga C8 som blir snodda alls. Nej. Men däcken, alltså det de är, och speciellt bättre. De här med fälgarna, det här blir svinbra, det blir grymt. Får jag röra om det inte funkar? Ja, ja. Nej, men det här skulle inte vara något problem. Toppen då! Ha det bra! Ha det bra! Tja, tja! Jävla gubbar alltså. Ja, nej, alltså riktig ikon alltså, vi stod och snackade med en skitlängre, jätteskön kille, han var på med det här sen, vad sa han, 79 eller vad var det? Alltså det var... Och man märker när någon har passion för någonting att de verkligen så här, kan de här detaljerna. Man ställer en sån enkel fråga och han förklarar så detaljerat om allt och spinner vidare på andra saker. Och det är, jag tycker det är så jävla kul alltså. Det kan vara inom vad som helst, men inte vara om bilar. Det här blir nog skitbra. Det ska bli kul att visa er för efter. För många tänker såhär, vad fan, den där metallplatta, vad ska den göra? Men det blir ändå skillnad. Hej på er! En annan backspegel här. Ja, vi har filmat 3 backspeglar. Yeah, my people! Det är en ny dag, det är nya möjligheter. Idag sitter vi inte i 740, den lämnar vi kvar i Göteborg. Vi är på väg till Vänersborg nu. Killarna som folierar bilen, eller wrapparen, de har hållit på nu i, vad blir det, 2 dagar. Och vi är på väg ut nu, ska se lite hur det går. Nu ringde mackan där mitt i allt, men nu är vi tillbaka. Hur som helst, nu har vi faktiskt kommit fram till XT i Vänersborg. Nu ska vi se hur det går för dem med bilen. Och jag ska ju också rappa lite på bilen. Det är sent till jobbet. Nu mår vi. Bra. Ja. Tjena. Okej, okay, innan vi går in. Ja. Det ska se ut så, okej? Okay. Det ska, nej. Okej. Trust the process där. All right. Okej? Okay? Ja. Kolla på din färg. Åh jävlar. Åh jävlar. Ja, det här blir ju nice. Var det så du hade... Oh my god. Ja, nej, det här kommer bli så jävla grymt. Fy fan vad fett det blir. Det här jag menar, mer fälgarna. Jävlar vad snyggt. Jävlar vad nice. Jag tycker det är svarta liksom grillen till... Nej, det är så jävla snyggt. Ja, jävla sjukt det ser ut. Det är handtagen och speglarna och grejer. Det är du. Det är du som på handtaget där. Ja, ah, det är jag. Ja, du ska jobba in ditt handtag. Så om du fuckar upp det så här, då är vi fucked. Då är det hela dörren av och det är 40 minuters jobb som så här. Det ska vara så. Vad fan är alla grejer? Precis plockar ut den. Kör hit så bara man pilla bort massa grejer. Det här ser ju helt sjukt ut. Det när du slår in julklappar. Mm-hmm. Det är lite meckigt att slå in. Ja. Tänk du ska så här, slå in en basketboll i presentpapper. Ja, du kommer få problem att det blir för mycket papper. Ja, exakt. Samma sak blir det här. Problemet blir att det är för mycket folie.
Så då måste man lösa det. Och det är det som... Det är tillsammans med... Du kommer bli varsam. Det är för mycket folie, men när du kommer till de här delarna så har du för lite folie istället. Där behöver du få in mer folie liksom så här. Plus att den folien som vi har är ganska så krispig liksom, så den är inte så fullt så samarbetsvillig liksom. Så när allting blir komplett, om du tycker den är fin nu, imorgon kommer vara... När man arbetar här så måste man ha arbetskläder. Självklart. Oj, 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 sampen i på jobbet. Let's go, let's go. Senaste gången, det var biltema. Okej. Så jag tänkte, jag visar det första gången och sen kan du få prova en gång också. Ja. Supertillfredsställande del att lägga. Det som är med dem är att man får ha lite koll på hur man lägger dem bara. Så att det blir tillfredsställelse och inte huvudvärk. Om du känner på den så är den ganska så krispig den här folien. Ja. Så den är inte så jättemedgörlig. Så det man får göra är att ge den lite grann värme för att kunna förhandla med den lite lystare. Så när vi har vänt upp den lite så blir det egentligen att här i mitten så att du bara ger fingret och så drar du lite bestämt liksom hela vägen upp. För då har vi delat upp det här, för här har vi ju de här hålen så att luften kommer kunna försvinna ut det så att vi inte låser det. Och sen när du har gjort det så masserar du liksom utifrån in bara. Vad gör man ifall, exakt, man har gjort allt är bra men så blir det en liten bubbla någonstans? Vi kan göra en bubbla här. Så där har vi låst in lite luft då. Folien har luftkanaler, så det du gör egentligen bara sätter fingret och så masserar du tills den är borta. Så det är superhäftigt, så den har luftkanaler som släpper igenom så, genom porerna då. Och det är lite grann det vi nyttjar här också då. Så när du börjar här sen så tar du nerifrån och så flyttar du upp och så masserar du ut det liksom. Och du märker hur den snäpar tillbaka nu, och det är för att den har blivit kall. För du ser, nu är den ju skrynklad, så att ifall, säg att vi misslyckades med någon panel och sådär grejer, då går det fortfarande att ta upp folien, för den har som ett minne, så den läker sig själv när du kommer på med värme. Ja, vad sjukt! Eller hur? Så du skulle liksom kunna liksom köra näve i den och riktigt liksom förstöra den, och sen bara värma. Ja, det är ju stort. Jävlar! Ganska bestämt alltså. Ja, exakt. Du kommer känna det. Det kommer kännas rätt så intuitivt faktiskt. Eller hur? Och så nu följer du liksom karossen upp. Och här då? Här är det... Och där får man liksom sen mata så att man börjar lite med fingret. Känner du hur mycket styvare den blev folien nu när det inte har någon värme? Ja. Det här är jobbigt när det blir de här nästan sträcken. Ja. Så vi kallar för fingrar, så det här går inte att rädda härifrån. Nej. Så säg att vi hade lagt ut hela dörren då och av någon anledning misslyckats med den här grejen. Då är det liksom så här, börjar du lyfta upp dörren så kommer du få in kontaminering, alltså smuts, damm liksom och sån här grejer. Limmet kommer också liksom korna sig lite grann, så då får du massa prickar i det. Så hade man behövt lösa ett sånt här misstag, då hade det varit bättre att trimma ut den här grejen så att du får ett hål, stoppa i fingret och sen lyfta lite härifrån. Och sen försöka fördela lite av materialet uppåt, lite av materialet neråt, tills liksom man får bort den här rynkan. Okej, alla kollar på det här bak nu. Ja, nu kollar vi. Ja. Om jag fuckar upp någonting, då får du steppa in här och... Vi har extra folie. Ja, jo jag vet, men då behöver ni göra om hela dörren, eller? Ja, men så här. Det är ju inte så kul. Om du fuckar upp här, så går du bort till Ella och så förklarar varför pappa inte kommer hem ikväll. Okej. Är det fair game? Ja, det är fair game. Okej, då kör vi. All right. Så bara från mitten upp, och sen nerifrån upp dit, och så därifrån upp dit. Ja. Toppen, det här löser du. Det löser jag. Jag har två på det. Kör vi där. Ser ni va? Åh nej, det ska vara så va? Ja, fortsätt du. Står det V2 där? Nej. Vad fan? Är det ni som gjort det? Ja. Nej! Jo. Jävlar vad coolt! Det är ju asfettigt. Det kommer med lite värme här så att... Ja. Vad vilken surprise! Jag tänkte att det skulle vara kul grej för dig. Det var ju ascoolt ju. Är bra? Ja, där kände jag bara, vad fan är det här? Ska det vara så? Ja, ska det vara så där? Har aldrig gjort det här? Nej! Nej, vad häftigt! Ja. Det är bra, ska vi se. Och det här då? Det kan jag hjälpa dig med sen. Det, och det här också? Ja, det här, ja. För här behöver vi trimma lite så. Ja. Nej, fan vad grymt! Så kan man värma lite grann på det här så får man fram kanterna lite mer genom att gnugga in dem bara. Just det där, ja. Men det här kommer kanske synas sen. Ja. Det kommer det göra. Det är för alltid din. Jävlar vad coolt, det är asfett. Bra. Ja det här är bra. Det är otroligt att man kan komma på halv två på natten. Ja. Vi satt här ute på de här suggorna. Hur kom man på det här? Han löste ju det. Ja, jo, jag... Ella och pappa kommer hem idag. Han löste det här. Vi står och snackar om, du vet, RS-emblemen är borta. Med Audi-loggen och grejer. Och bara, hur vet vi att det här hamnar på exakt rätt plats den ska vara? Då har de gjort en mall här, berätta om det. Så vi lägger, när de är på plats på bilen, så lägger vi tejpen och försöker följa
karossen. Så markerar vi alla bokstäverna, var de ligger och alla linjer, kanterna på alla bokstäver. Sen när den väl passar in så passar den här. Så. Och då är det markerat vart den sitter, vart den börjar här. Och vad tomrummet är emellan. Ja. Och sen när vi sätter S-et, då behöver inte vi chansa vart någonstans sitter S-et, utan då har vi alla markeringar där. Vi har en markering till den sidan. Så att alla kommer sitta exakt så som de satt. Lycka till nu. Det här löser vi. Nej men det är... Fan, det är... Så här, man vill inte när man är trött, man vill när man är klar. All right då. Ja. Hörrni, det ska vi. Ha det bra. So, today is the day. Det är torsdag. Och vi ska åka till Vänersborg idag. Alltså de här dagarna har gått både fort men långsamt. Jag har bara suttit och kollat på massa YouTube-videos. Hur en British Racing Green R6 kommer se ut. Och absolut, vi var där igår och kolla, men det var liksom backspeglar var inte på, handtagen var inte på. Hela bilen var inte ens folierad, det var typ 50% av var fler kanske. Det är mycket till som ska göras. Men de har ju suttit nu, alltså de har suttit typ hela natten till det. Satt i 02:03 tror jag. Ja. Så ska de tvätta den nu på morgonen. Ja, exakt. Sen var det lite små skit igår. Nej men exakt, det var det ju. Klockan är 10:35 på morgonen. Vi ska vara där klockan 12, som en och en halv timme. Då ska vi få se hur den ser ut. Alltså jag är så jävla taggad. Alltså jag är nästan lite nervös. Jag vet inte. Det är jävligt fett. Jag tror också det kommer bli fett. Satt igår och tänkte jag bara, skulle jag bara behållit norr och grå? Men nej. Det skulle jag inte gjort. Jag tycker det här är rätt val. Och som sagt, gillar jag inte det så kan jag plocka bort det. Jag kommer inte plocka bort den. Men vi säger, tjena. Ja, får man ett hej tillbaka eller vad? Ja, men jag tror att säga till honom. Hej! Ja, hej! God morgon! God morgon! Idag är det Rövil. Idag är det RS-time. Men det som är intressant här också, det är ju... Vi ska ju tydligen göra lite aktiviteter idag. De bara, var här vid 12:00. Sen ska vi åka iväg, typ en timme från Vänersborg. Och göra lite roliga grejer. Och han vill inte säga vad det är för någonting. Och jag har suttit och klurat på vad det här kan vara nu i över en vecka. Jag kan inte komma på vad det kan vara. Vi har lite bråttom. Det är lite bråttom. Nu är det till Vänersborg. Okay. Det är lite nervöst alltså. Här inne står den. Oj. Ja, det här alltså. Vad tror ni då, grabbar? Jag tror att det är en skapelse där inne. En fin skapelse. Ja. Jävla taggad jag är. Ja, det är nästan som att det är min bil som står inne, men det är det inte. Så att nu blir jag ju härlig. Alltså. Tjena. Allt bra? Hur är det gott? Trött. Det är bra, det är nervöst. Tjena läget. Bra. Ja. Ni är ju inte hunnit sova ju. Nej. Fack sova. Alltså, vänta, 5:40 i morse var den klar. Mm. För typ 4,5 timme sedan. Så om jag ser sliten ut, det är därför. Alltså vilket, ja oh, shit alltså. Har någon ögondroppar? Ja. Ja, nej tyvärr inte alltså. Men, kör, gå och kolla på din nya bil. Wow! Jävlar! Fy fan vad nice det blev! Jävlar vad fet! Fy vad nice! Det är så... Alltså, boys. Vilket jävla jobb jag har gjort, alltså. Wow! Alltså... Oh my god, vad fel. Jävlar! Kul är det, gillar det. Ah, nej, alltså, det är otroligt ju. Här har vi den. Det var fett. Ja, eller hur? Nice, va? Jävlar, vad nice. Det är så här, det är så low-key. Ja. Så här, vet du inte om det, så kommer du aldrig se det. Kommer aldrig se det, exakt. Oh. Jävlar, vad fett det blev. Alltså den här vinkeln här. Wow. Ja grabbar, jag vet inte vad jag ska säga. Det är sånt. Alltså som ni sa, vanligtvis så skulle ni vilja haft den här en dag till. Men nu är ju krigat. Nej, det är värt det, den här, det är jobbigt att göra. Det är så här, du vet, 5:40 på morgonen. Det är liksom, man förhandlar ju med sig själv. Men det är just det här när man ser din reaktion. Ja. För man vet att vi anstränger oss, du vet, lite extra ett par dagar. Men du kommer ha den i flera år, du kommer gå ut. Och så kommer du kolla på din bil och bara, fan, är bilen. Ja, ja, ja. Så det är värt, ja du vet, den här glädjen som du har i dina glädjen. Ja, ja. Och se så här, ja men det,
Det är någonting med såhär, det är någon såhär pojkegrej som man bara... Solbrillor när du kör bil från våra vänner på Alpen. Oh, det här är mina RS-brillor nu. Vad säger ni? Ja, vad är mer då? En till påse. Förfriskningar från Lysbyrut, de också vänner till oss. Ah, just det, det var det som var här i måndags. Fan vad snällt alltså. Jag lagt dem upp plast. Tack så fan. Ja hörni, bilen är klar. Vilket jävla jobb ni har gjort än en gång. Jag vill bara säga stort, stort tack till XT. Man säger dekor. Jag bara. Dekor. Säg XT, det funkar alla XT. Det är ingen XT. Som... XT Vänersborg. Om du som kollar på det här vill jag en wrap på din bil. Ni gör, vad gör ni? Ni är massa grejer. Stenskottsskydd, allt möjligt. Ja, exakt. Så vi är specialister på allt som har med wrap, toning, stenskottsfilm och även företagsbilar, dekor. Allt sånt där. Allt som har med profilering eller någon sorts självhäftande att göra. Vi gör det. Ni löser det. Allt som är här inne. Allt är gjorts in-house här, allt från banderoller, foton, bilder, bilar. Det här är konstnärer, gott folk. Konstnärer. Hur kontaktar man er om man vill göra någonting? Våra sociala medier, XDDK på Instagram, Facebook, eller så bara dra ett mail från hemsidan. Ja, jag länkar allt möjligt till dem i beskrivningen. Så kolla in där om du vill, annars står det väl på skärmen lite länkar och texter och allt möjligt också. Och nu ska vi iväg, för du sa att vi ska göra någonting idag. Mm, exakt. What's up? När man hämtar ut en ny bil. Så liksom, man vill ju använda den. Så jag tänkte att vi tar en roadtrip och sen ser vi vart vi hamnar. Han har planerat någonting. Jag får inte veta. Jag har försökt klura hela tiden vad det är. Men vi drar. Vi kör. Den är snyggare utanför. Ja, det är så. Ja. Jag måste kolla på. Jävlar! Åh, fy fan! Det är ju så. Men det gör typ inte justice på kameran alltså. Vi är nu på väg till en hemlig location som är ungefär 45-50 minuter resa. Så vi följer efter grabbarna, XT-grabbarna. Och ja, det ska hända roliga grejer då. Klockan är 13.30. Jag bara, när vi är klara ikväll, de bara... Ja, alltså vi är klara runt 9 ikväll. Så det här är ju liksom en 8 timmars grej vi ska göra. Ingen aning vad vi ska göra, men det är bilrelaterat. Vi gasar vidare! Det är en ny backspegel här, Samuel. Alright hörni, vi har kommit fram här nu. Lär vi strax framme, jag tror jag vet var vi ska. Det är en track, alltså det är en bana. En fucking racing bana vi ska till. Vet inte vad tanken är där, alltså grejen är så här, jag måste köra in den här bilen, jag kan inte maxa den här. Och helst liksom ligga under 4500 varv, upp till 100 mil. Bilen har just nu, as we speak, gått 20 mil. Så jag kommer inte köra ut den här på bana och maxa. Jag kommer köra jävligt piano i så fall. Okej. Okay. Det är GT3 RS eller hur? Vi är nu på Kinnekullering. Ja. Det är också våra vänner på Stenhaga. Okej. Okay. Och idag hostar de ett event för med Barncancerfonden. Okej. Okay. Så de tar med kidsen hit och så kör de runt dem i bilarna och använder sig till så de får ha en trevlig dag. Fan vad roligt. Klockan 16:30 så bryr sig, då får man inte köra mer racing. Så sista halvtimmen så är banan dit. Okej. Okay. Ja, får se hur hårt jag piskar den här rackan. Men... Dina shots kommer vara on point. Ja, det ska lösa jävligt schyssta shots. Det ska vi ha. Tjena! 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 Samuel! Du kommer få åka i den. Ja, så går vi hem 2 timmar och så. Skulle inte käka den här korven innan. Tjena, tjena! Hur är läget? Bra. Ja. Vad är ni här idag? Ja, vi tänkte... Jag kan berätta. Jag tycker att fråga med lite här. Ja, gärna alltså. Ja. Frågan är bara om vi ska låta det komma lite regn. Ja, det låter rimligt. Det här är jävligt häftigt ska du veta. Fy fan. Ah. Efter du har fått åka den så tar vi din bil. Och så slänger vi in kameragubbar i den. Och så kan vi sitta bak och hålla dem. Och så, det behöver inte gå fort, men bara det blir någon snygg grej. Exakt. Man filmar. Ja, men det vill vi göra.
200 ja. Baklänges. Ja, men ja. Ja. Kan sitta på dragkroken. Jag har det bak. Jag är ut för. Det är en förare bakom ratten som vet hur man kör här också. Det kommer gå så in i helvete, kan jag tala om för er. Jag åkte med sån här en gång, fast det här, då var det på en liten testtrack. Där nu blir det fan rejält alltså. Vi blir åka om. Folk fattar inte. Folk fattar inte hur det känns. Och jag tror inte att jag gör det heller riktigt. För jag har inte så här. Ja. Så ja. Perfekt. Så få fötterna platt mot den egentligen hela tiden. Kom inte åt den. Det är branschväckare så blir det jävligt dumt. Mm. Helvete vad det är. Jävlar, snyggt. Jävligt snyggt. Ja, det var kul. Det var jävligt kul. Ja, det fy fan. Det satan. Det går. Ja, det jag satt som en smäck alltså. Nej, det var jävla bra kört alltså. Nu har vi lekt lite här, filmat lite nice shots tror jag, åkt lite Porsche, haft jävligt kul. Nu ska vi åka vidare till någon gård snackar de om, där det finns feta bilar typ. Jag vet inte vad, jag hänger bara på. Vi kör bara. Vi kör. Vi får se. Ja. Vad som händer. Vi är framme på locationen. Alltså jag vet inte exakt vart vi är, men vi kommer få det berättat snart. Men det ska finnas sjuka bilar här. Så sjuka bilar att vi inte ens kan, vi får inte ens filma vissa av dem. Det lär ju vara helt brutalt. Du får berätta, vart är vi någonstans? Vad är det vi ska göra? Nu är vi på Stenhaga gård. Stenhaga gård. Ja, så det här vi har några av de samlingsbilarna vi ska kolla på. Den här är lite bilar som vi brukar köra. Så den GT3-rälsen hade vi med på barnkalsmånsdagen idag. Den är en Merca, vi som ville se lite whiteboard-kit och lite kolfiber. Så är den ganska... Ja. Det där är en Lexus? Nej, det är en AMG GT3. Det finns en som heter Luca Pajka i Polen som bygger om den. Så 3D-scannar hela bilen. Sen får du vara med och designa hur du vill att den ska se ut. Jävla diffuser! Ja. Vingen, alltså, vad fan är det helt sjukt? Laddade min bred alltså. Fy fan vad bred den är. Kommer den där igenom tunneln där borta vid där vi... Ja, där vi åkte igenom? Det. Då snackar vi millimeter. Ja. Här inne skulle det alltså vara en godispåse av bilar. Här får ni stiga på. Det här är ju bilkomponent då. Så här har vi lite köp- och säljbilar. Ja. Sen samlar vi på bilar. Och eller fordon kan man väl säga. Så det är ju bilar, motorcyklar, mopeder, även lite traktorer och... Ja. Fordon med motorer. Ja, ja. Men den röda tråden är att vi vill ha fordon som är nya. Ja. Eller så nära nytt som möjligt. Okej. Okay. Jävlar! Den här röda racken. Om man får fråga, är det för att tydliggöra så här, de som står privat på? Ja, de är inte till salu tyvärr. Utan jag förstår. De är det eget bruk liksom. Ja, vi brukar dem inte heller utan det är ju till samlingen. Bara för att ha det, ja, en samling om man säger så. Exakt. Så de kör vi inte med. 0-0. Det är det sjukaste. Fan, stackarna alltså. Han får inte röra på sig. Han måste få motionera lite. Det här är en sjuk bil för er som inte hänger med. Man kan säga att det är en blandning mellan en Black Series och en GT3. Ja. Fast med en medtimmad. De här ratten är ju ganska cool också. Åh, oh, jäklar. Jag lade mig att tröjorna signerade också. Ja. Det är ju coolt också. Alltså. Oj. Det här är ju klass. Det här är ju riktigt klass. Mike Tyson, handsker. Signerad.
Men den här Silvia här framme, vad är det för årtal på den? 57. Ja, så det är 356 Speedster heter det. Ja. Speedster-modellen, det var ju Max Hoffman. Ja. Vi vet, Mercedes 300 SL, småsvingemärsan. Ja. Det var en bilhandlare från New York som tyckte om tävlingsbilen och sa att jag vill ha den som en vanlig bil om man säger så. Ja. Han gick också till Porsche och sa att han ville ha en 356 som var lätt utan allt onödigt, ingen radio, ingen AC, ingen... En backspegel. Inga vindrutor, den ska vara lätt och sportig, också billig. Ja, skulle vara lite spaces tror jag. Ja. Står här, ser ut som att den inte har något däck. Ja, det var ju så på den tiden, de var ju inte ja. Perfekta. Det skulle vara så långt in som möjligt. Ja. Det skulle vara så långt ut som möjligt. Inplastade grejer. Åh, oh, det luktar speciellt här. Det luktar ny Porsche nästan lite så. Åh, jävlar. Så här är alla Porsches GT3 RS-bilar som är byggda. Ja. En av varje bil. Och samma alla GT2 RS så är ju byggda en GT4 där. Så är det en av varje modell. Varför de inplastade för? Långtidsbevaring, så ska det inte bli dammigt eller så. Ja. Men så har de också på sådana kuddar så att det inte ska bli ståplattor. Den är oanvänd. Så. Ja, allt här inne är ju helt nytt. Det är normalt. Ja. Lite extra kul med den turbon. Mm. Det är den första Porsche-turbon kan man säga. Jag var ju på Porsche 930. Ja. Hur kommer det sig att det står en Ferrari här också, mitt från ingenstans? Den kommer in här också. Ja, vad är det för någon va? En Ferrari Testarossa. Det tar inte stopp här innan, alltså. Det fortsätter bara. Ja, men det finns... Ja. Vad är det här för prylar då? De gillar jag. Ja, det ser roligt ut. Jag vet inte, det var tanken är att vi ska bygga en hall där vi kan samla allting. Ja. Så totalt i samlingen av de fordon som vi har sparat undan så är det ju över 650 stycken. All right, då har vi varit där och kollat lite bilar. Det här är helt sjukt alltså. Det är, och tydligen, det finns liksom över 500 bilar till på andra olika locations. Och det är helt jävla otroligt alltså. Det är, jag vet inte vad jag ska säga. Det är, jag tappar ord alltså. Men hur som helst, nu är vi på väg till deras slott och ska käka middag. Mm. Det ja, de har ett slott där i närheten som vi ska till. Bara sådär. Det blir, det är en häftig dag hittills. Så det kan man ju verkligen säga. Uff. Det är en massa rökrum från början. Okej, det här? Ja. Nej, men det är så en dajdegång. Ja, det här ser inte illa ut. Ja, nej, men det var en jäkla trevlig middag vi hade här precis. Jag har suttit och mått bra till oss. Yes, my people, vilken jävla dag vi haft alltså. Det har varit helt otroligt alltså. Så det är stort tack till grabbarna på XT som styrde upp allt det här. Skitkul att få träffa snubbarna här också vi hängde med och det var ja men käk på slottet och GT3 och cabana och kolla gamla Porschar och nya. Helt otroligt alltså. Det vill jag verkligen säga stort tack för. Jag hoppas det var intressant för er också för att höra lite och se lite om de här bilarna och det här är ju bara en liten del av hela deras samling. De har som sagt över 500 bilar. Det är ju, alltså 580 kanske, något sånt där. Jag vet inte riktigt, så det är helt sjukt. Jag hoppas vi kan kanske göra lite mer grejer med dem framöver. Det hade varit riktigt kul. Vi är i någonstans en och en halv timme för Göteborg nu. Vi ska tillbaka till Göteborg. Stäng av den där så att inte den skriker när vi kör 2 kilometer över hastighetsbegränsningen. Vi ska tillbaka till Göteborg, sova. Och sen när vi vaknar upp imorgon bitti så ska vi hem mot Stockholm. Eller nej, så här. Bilen är inte klar än. Det är lite mer grejer som ska pillas på bilen. Och ni ska få se vad som kommer hända. Vi säger så. Vi ses imorgon. Godnatt på er. Jävlar. Lite goa gubbs här. Hur är läget med dig då? Hur är läget med dig? Det är bra. Ja. Jo, det är fint. Det är fint. Vart, är du nöjd med bilen? Ja, för fan. Har du rappat den här? Ja, kolla på den. Ja, det blev klart idag. I morse, 06 i morse var det klart. Så det är... Men vad fan var det inte grå? Jo, jo. Det bilder på Snap. Ja. Nu är den grön. Ja, det här är rappen alltså. Det är rappen. Ja, jag tror du hade beställt den i den gröna. Nej, det är det. Alltså målet är ju British Racing. Ser man att det är folierat eller man tror att det är liksom... Nej, jag tror den var grå. Ja. Men det var ju grå under liksom. Den är ju grå. Ja, men jag tror det var tvärtom. Alltså, jag tror att du späckade den. Här ser du. Körde ni på bana idag eller? Vi drog till de som folierar, kände några som har en bana.
Så vi drog till deras bana, körde lite GT3 Cup-vila och grejer. Oj, oj, oj. Sen stack vi till deras slott och käkade middag. Riktigt, det var en riktig jävla höjder alltså. Shit, alltså. Jag ska se om man startar, en lite svår start. Det är lite bra. Fan, manuell R8, det är fan inte ofta man ser det. Det har gått upp i pris alltså. Jävla kul alltså. Motorer och ljud alltså. Det finns inte mycket som är bättre. Oh my god! What the fuck? Det är farligt bara till. God morgon. Idag är fredag. Och idag åker vi äntligen hem, höll jag på att säga. Vi har haft jävligt kul i Göteborg, det har varit en rolig vecka. Men nu måste vi röra oss hem. Eller vi ska typ hem. Nu ska vi till Audi i Göteborg igen, där jag hämtade bilen. För jag har ett par tillfälligar jag köpte till den här bilen som jag måste hämta upp. Och istället för att vi skulle åka runt dem i bagageluckan de här dagarna så hade vi kvar dem hos Audi. Så vi ska hämta dem nu. Sen ska vi vidare på lite fler uppdrag. Bilen är inte klar än. Vi ska bygga vidare på den. Och ni ska få se vad som kommer hända. Let's fucking go! Kör den första tankningen ever här. I karen. Jävlar. Kör vi 98 kingen. Det var länge sedan vi körde 98. Miltal är uppe på 48 mil ungefär. Så nästan 50% nu. Tänk om man börjar gasa på riktigt. Det jävlar. Då flyger vi. Jag blev jävligt nöjd alltså. Det förstår jag. Ja. Det är riktigt fet. Här har vi dem. Här har vi dem. Hur ser de ut? Ja, de är ändå feta. Alltså de här är ju goda också. Får jag på väggen på kontoret så länge. Ja, de här ska jag sladda med vinter. Vinter är fan svartvin. Ja, jag tror det var fan. Vi är i Motala. Vi skulle ha sagt till Jönköping för att jag skulle ha hämtat ett bodykit till R6an. Men det är jävligt sad. Bodykitet har blivit lite försenat med leveranstiden. Sånt som sker ibland. Så vi kommer inte få det idag. Vi kommer inte få det imorgon heller. För idag är det fredag, sen är det helg och då vet, det levereras inte då enkelt. Och jag tänkte att vi ska filma en reveal-video på den här bilen nu på söndag. När allting är klart. Och det här var ju en stor del av grejerna. Alltså ett kolfiberkit på hela bilen. Så vi tyvärr inte kommer ha. Det kanske kommer om en vecka. Och då kommer jag lägga in det i någon annan vlogg. Lägga upp lite på Instagram och så vidare. Så ni kommer få se det. Men bara jag tänkte bara säga det. Hur som helst. Volvo X90. Åh nej. Den är fan enorm. Många undrar sig vad som händer med X90. Här har vi den bakom oss. Jag har haft den i exakt ett år. Lite mer till och med. Rullar 3000 mil med den. Den ska vi sälja här nu. Hos Motala bilpartner. Så om ni är intresserade så finns säkert en annons uppe på den nu. As we speak. Det är T8 och alltihopa, det är ljudsystemet i den, den är så jävla god. Så den är, den är trevlig. Men den lämnar vi av nu. Och när vi har tömt den så har vi lastat i en jäkla massa grejer i R6an. Och en jäkla massa grejer i 740 här. Fälgar överallt, alltså de tar plats. Nu ska vi faktiskt vidare till Söderköping. Och där kommer vi göra något jävligt fett. Ses där. All right, där är vi framme. Vi är framme i, vart är vi någonstans? Vi är i Söderköping. Söderköping, vi är hos KZR. Vad heter det egentligen? Stämmer bra, Kassel. Kassel. Så att KZR, Kassel. All right, och på min gamla bil, RS7, då klagade alla och jag att den lät ingenting. Den ser ut att låta, den har hästkrafterna för att låta, men den låter ingenting. Så nu jävlar ska vi få den här bilen, eller du ska få den här bilen, att låta som ett fucking monster. Ja, för fan. Så jag har kollat runt lite på YouTube och du hör av dig till dig, eller jag hör av mig till dig, hur fan det nu var. Och jag har sett massa folk som har gjort bilar här. Jag känner, vad blir det, 3 personer som har gjort bilar här. Ja. Det är SVK, det är Odiffat och det är Robin. Robin, ja. Ja, och helvete vad bra det låter. Ja, jag har hittat ett koncept för RS6 som jag tycker låter jäkligt bra. Alltså. Ja. Till de som inte fattar det här, vad är det du kommer göra på bilen? Det vi kommer göra egentligen är att vi kommer byta downpipes på bilen. Och sen så kommer, det sitter ju 2 ljuddämpare under då, alltså i mitten. Så den delen, hela den kommer vi kapa bort egentligen och så kommer vi bygga ersättningsrör för hela det. Men alltså du bygger dina egna rör?
Ja, exakt. Ja. De hade varit nice att kolla lite på. Ja, downpipesen ligger där inne så att det är redo. Och kika. Ja, ja. De är redo. Alltså bilen ser ju aggressiv ut. Då måste ni fan låta aggressivt också. Verkligen. Det... Alltså de här bilarna, de låter så förbannat bra med ett system på. Hur många RS6er har du gjort system på? Jag tror vi är uppe i 8 eller 10 stycken ja. Nu. Så ja, vi har räddat en del. Vi har räddat en del. Vi har ju kommit fram till att vi ska köra det värsta. Den ska låta så jävla mycket den här bilen. Och jag velar lite så här över det. Men jag tror, jag vill inte åka hit och du ska pilla. Och sen går det några dagar och jag bara fan. Jag vill ha mer ljud, utan vi kör bara direkt. Ja, för i värsta fall så kan vi bara komma tillbaka hit och bara, du det låter lite mycket. Vi sätter dit en ljuddämpare till. Ja. Men det fina med RS6:an är ju som sagt att vi lämnar ju kvar ljuddämparen i bak så att du slår bara av sportmode så kommer de vara knäpptyst. Exakt. Så det är där som är det fina. Då låter som en A6:a. Så det, ja, det, exakt, det är tillbaka till original. Med det här bordet har jag sett dig stå och satsa en hel del alltså. Ja. Alltså det är ett sånt jävla hantverk där. Alltså folk fattar liksom inte. Jag fattar inte heller riktigt. Men det är, av det lilla jag har sett och försökt lära mig så är det ju ett jävla jobb det här. Det krävs mycket prylar. Det är bara att kolla runt här. Ja, det går ju åt att man har prylar till allting. Men alltså egentligen, man behöver en svets, en kapmaskin och en bandslip så kan du göra det mesta. Hur länge har du på med det här? Vad är det nu? Jag tror det är uppe i 8 eller 10 år nästan. Ja, det är så jävla. Ja, jag började... Alltså jag började som vanlig rörsvetsare egentligen. Ja. Så tyckte jag det var askul att hålla på mig på fritiden. Så testade jag mig fram bara, sen har jag bara lärt mig mer och mer om det. Och själva företaget har jag haft i... Ja, sen 2022. Okej, okay. Fan vad nice. Ja, men alla jag har sagt till att jag ska hit och... Ja, göra det här. De bara, fan vad bra att du låter. Ja, han är duktig på det här. Det kommer bli så jävla bra. Så det känns som att vi har kommit till ett bra ställe här. Ja, kul. Så det är kul. Men okej, vad har vi på bordet framför oss? Här är downpipesen. Kommer vi ta bort de originala. De originala är typ så här. Det är som två stora, enorma kattar om man ska säga. Så att de stryper, det är som dubbla i dem då. Så jag sitter i den här och sitter ända uppe. De stryper typ allt ljud på de här bilarna. Så med det här, alltså det är ett eget koncept vi har tagit fram som är lite större än de man kan köpa. Så att det blir mycket bättre ljud. Och man får verkligen det aggressiva RS6-ljudet. Så man kan få ett snällt RS6-ljud och man kan få det aggressiva. Och vi har gått på det aggressiva såklart. Helt rätt, helt rätt. Ja men det är bra, det är bra. Nu ska vi filma en before and after. Så nu måste vi revva lite här. Får vi se om det blir någon skillnad. Alltså den... Det låter ju, men det låter inte mycket och det låter inte bra. Jävlar vad fräscht det var. Åh, skönt. Det behöver inte göra rent så mycket när man ska svetsa i alla fall. Nej. Här är det ljud. Ja, det är ljud. Det är de här som det andra företaget tar bort. Ja. Så de tar ju bara bort dem här. Ja. Lämnar den här. Ja. Men vi kommer bygga härifrån. Mm. Hela vägen hit. Just det. Just det. Det kan nog inte bli fräsch än så här. Har du haft in någon sån här RS6 så här fräsch? Nej. Sen, nej. Det här är första gången. Ja. Jag ska kolla allt helt. Hur ser det blir med spacers? Det är snyggt. Det blir riktigt nice. Små detaljerna, jag gillar dem. Okej, men nu är det dags för dig att lära dig svetsa. Yeah! Det var någon av dina grabbar som vill ha en svets, hörde jag. Då får ju du bli the master. Självklart. Det finns väl lite rostfritt här. Ja. Vi ska slå igång lite puls åt dig. Vi behöver inte tänka på några tillsatser eller någonting nu. Du ska bara smälta ihop. Okej. Okay. Ja, just det. Sen vinklar man bara ner den. Exakt. Kör på. Du får ligga... Var det fel? Du gick för fort framåt. Aha. Så att du är typ där. Och sen väntar du en liten stund tills du får upp en liten pöl. En liten glödpöl. Okej. Okay. Sen kan du gå sakta framåt. Ligg kvar, ligg kvar, ligg kvar. Sen gå lite närmare. Där, nu kan du gå framåt. Lite saktare.
snittar den framåt. Lite snabbare framåt. Nästan i alla fall. Det är för jävligt ut. Det är som så jävla coolt med. Allt blir helt svart. Jag ser ingen. Det enda jag ser det är det här och glöden. Ja. Allt är helt svart. Det är som att man är i en egen värld. Det är häftigt. Ja, det är terapi här. Ja, ja. Nice, ja, ja. Bra jobbat. Ja, tackar. Ja! Du är igång här med bilen. Är den varm fortfarande? Det är svinvarmt. Har det gått? Det har gått några timmar nu tror jag. Men fortfarande, man kan inte röra det. Nej, du kommer vara klar med det här imorgon. Vanligtvis brukar det ta två dagar, sa du. Lång natt, lång morgon. Ja, det är så jävla nice. Jag är svintaggad, jag sa det precis här. Det har varit tre liksom dagar. Jag har känt mig som ett litet barn på julafton hela veckan. Måndags hämtar bilen, torsdags hämtar den efter foleringen, se hur det blev. Och i dag tre, det är imorgon då, det är då lördag, att få liksom höra ljudet. Jag sa det precis, dag tre, imorgon, det är den dagen jag är taggad på mest av alla de här dagarna. Vi kommer röra oss hem nu i alla fall till Stockholm. När det är klart sen så snackar vi lite också och berättar och förklarar lite mer. Exakt, vad det är som har hänt. Det här är ett konstverk, gott folk. Det är ett konstverk. De här är, det är så jävla nice. Det blir bra. Men vad fan, lycka till, ses imorgon då. Det gör vi, kör försiktigt med 7 fjärs. Ja just det, det ska vi inte göra. Vi ska köra 5 pers hem. 2 timmar från Söderköping till Stockholm i en 740. Och det är, alltså det är grejer här. Kolla här. Det är grejer här. Alltså, den här är ju typ inte ens till för 5. Eller jo, det går ju, men ja. Men det roliga är hur det är här bak. Alltså det är sånt jävla Tetris-bygge. Vi borde lämna kvar lite grejer också. Ingen vill sitta här bak, för det kommer så trångt. Spin the wheel om vem som kör bilen. Kör vi här. Jag har alltid sån jävla tur. Yes! Yes! Ut med dig! Okej, okay, jag kör, jag removar. Och då är det då, nästa är, vem kommer få sitta i framsätet? Det är nästan skönast. Det här var vi vinnade i dats. Ja! Ja! Yes! Det är så viktigt! Det är så viktigt! Oh. Det är bara, Åh, jag kör inte mitten, säger jag. Aldrig i mitt liv. Ska vi ta mitten också? Nej, den tar du. Good fucking morning, people. Det är lördag. Det är dagen efter. Vi var hos Kåsa där. Och jag fick precis ett samtal. Om att det har inte gått bra där. Eller det har gått bra, men det har också gått dåligt. Och vi förklarar allting på plats. Men det här var inte samtalet jag ville få. Vi har suttit i snart 2 timmar, vi är framme om 5 minuter. Och vi har farit och flugit så mycket under hela den här veckan. Olika städer, olika locations, så mycket bilresande. Och allt möjligt, och man vill att allting ska klaffa. Men allting klaffar inte alltid. Och det här är en grej som inte har fungerat då, så som jag fattar det som. Nu kanske ni ser som ett frågetecken och bara, vad fan är det han menar, vad är det som inte har funkat? Så jag tänker att vi tar allt på plats, vi är framme om 5 minuter. Och då snackar vi med han och ja, så han berättar vad det är som inte har funkat helt enkelt. Fan vad ledsen är just nu, helt ärligt. Det här är inte bra, det här är inte kul. Ja, vi satt och diskuterade i bilen och bara, skämtar han eller är det seriöst? Nej, jag hoppas att jag skulle skämta. Det var på riktigt alltså. Det är fan... Men okej. Okay. Ja, vi har inte berättat för kameran vad som har hänt. Men kan vi ta det här från början? Titart. Jo, som sagt. Vi hade tänkt slänga dit nya downpipes. De där är catless. Så att man måste ju programmera bort det som sitter idag. Ni ser ju att det sitter stora klumpar här. Och det är ju som kattar där inne då. Så tar man bara bort dem och kör utan, då kommer man få massa felkoder och bilen kommer bete sig jättekonstigt. Det kommer inte funka. Så hade vi en kille här som skulle lösa det. Han har löst alla 2023 och även performance-modeller också. Just den här gick inte komma in i. Så han kopplar upp sin dator. Den hittar inte programvaran, måste säga. Det är för att det är en 2024 och det är en annan typ av kodning eller någonting. Ja, något sånt där. Något sånt, jag vet inte vad. Men de kommer ju knäcka koden vart efter. Men det tråkiga här var ju att vi hade slängt dit de nya downpipesen. Så nu är det tillbaks till original igen. Vilket suger. Fan vad tråkigt. Nej, jag var så taggad på ljudet. Alltså det är svintråkigt. Men det finns inte så mycket att göra just nu. Men du har tagit bort de andra dämparna här. Ja exakt, de ligger där. Så det här är borta i alla fall. Så lite mer ljud kommer vi få. Men absolut inte det vi är ute efter. Folk får ett smakprov i den här videon, tänker jag. Ja.
Sen när han har knäckt koden, eller om det är någon annan som gör det, whatever liksom, när det är dags, då får jag komma tillbaka hit. Ja. Så får det bli en part 2, så får ni höra det helt enkelt. Men det kan vara om någon vecka, det kan vara om någon månad, vi vet inte helt enkelt. Får känna på det här lite nu, så kommer du få se vad jag menar, att man kommer vilja ha mer sen. Ja, ja, exakt, exakt. All right då, men vi ses när det är klart. Det var ändå rätt gött, eller? Lite muller blir det. Det var det väl. Ja. Det är lite godare. Man vill ha mer, man vill ha mer. Men vad fan, alltså helt ärligt, det här är en bra start. Jag känner det. Fan, du ser besviken ut. Du känns så besviken. Jag är också redo på det här. Jag vet. Och jag vet att ni som tittar nu ska tro att det är hans fel, för det är inte ditt fel. Det var bättre än jag trodde. Alltså, jag det. Ja, men det är det. Jag fattar, du jobbar ju liksom med ljud dagligen. Jag vet, man vill vara här. Men vet du vad, vi börjar här. Jag tycker det är bra. Till er som tittar, om ni skulle vilja byta ut ert AGO-system, få er en bil låta, whatever. Vad gör ni här? Vad kan ni göra? Mycket custom fabrication, så att vi specialbygger grejer. Men vi har ju även hemsidan då, så att där finns det färdiga system som man kan gå in och köpa. Då. Mm. Så slipper man lämna iväg bilen, man kan montera själv om man vill. Eller typ åka till ekonomen eller någon som bara kan slänga dit systemet. Det här är bra jävla skit ska ni veta. Så jag kommer länka till deras hemsida i beskrivningen. In och spana in där. Även er hemsida, där kan man se lite för efter, ja. Video och så vidare om ni vill se såna grejer. Jag brukar scrolla där på kvällarna och lyssna på lite goa ljud faktiskt ibland. Det är jävligt nice. Det. Sen, jag kommer ju komma tillbaka hit sen. Ja, när det är dags igen, helt enkelt. Ja. Downpipesen ligger ju och väntar på dig, så att så fort det går att programmera den där så tycker jag vi kör. Ja. Då kommer du skrika. Du kommer skrika av glädje när du hör den låten som har startat. Vi har någonting att se fram emot, gott folk. Nej, fan vad grymt. Bra, vi är till Stockholm. Tack som fan, hörru. Vi gör så här, jag smutsar sig. Ja, vi gör så. Grymt. Ha det bäst. Get it. You gonna die. You gonna die. You gonna die. Yeah. What it mean? Yeah, what it mean? I'm on side, pop out game with the team. What it mean? We all lit, that's on game, that's on me. Yeah, murder, slash, chopper, biggie, blow your back. Hanging with them slash, we tow gas. You get whacked, that's on gang and that's all facts. We shoot 223s, we'll take your life. We all with the gang, you know we gon' slide. We all with them bees, all up in a high. You talk down on me, you gon' die. We a different kind, and we be on different time. Rockin' number 9, jeans and I be so fly. We from different sides, I'ma up that vibe. Talkin' all that to the known gang. You gon' die, yeah, you gon' die. Yeah, you gon' die. What it mean? Yeah, what it mean? I'm outside, pop out game.